Ja, no, vi köper den här. Nåja, och välkommen tillbaka till en ny video. Idag är det som tredje gången gillt, så vi har ju haft lite så det fiske, logga lite. Fiskeluppen har inte varit på topp. Nej, men och vi ska nog få ända till Essi, till ett ställe som inte jag vet vad heter ens. Julfors. Julfors ställe i alla fall. Och vi ska som tredje gången gillt försöka få någon fisk. Och vi heter var en lite kort fiskevideo lite och hoppas ni tycker att det kommer till Jag hoppas att ni kommer till komma och jag tänker att vi ska se lite, vad heter det, bara njuta kvällen och för vi har en söndag. Nu så får vi, ska vi få via Jeppovägen körande till Essi som är bara lite kortare för mig och den är för oss. Så är det bara snabbare att komma fram till det stället vi ska fiska på. Och vi tror vi kanske kan få något för vi var testa på det stället igår. Och då fick vi några huggen, alltså det små perpuppar som jag kallar det. För att jag tycker att jag skulle ha en lite större partner för mig, bara alltså det är perpumpar. Men vi kanske får upp det och jag kan vara runt och få någon lycka för vi har inte haft så lycka alla de gånger. Det här var att en där vart jag blöt. Oj, icke bra fossen. Eller så har vi bara rådat på att försöka hitta ett ställe. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Ja, eller så hade den en drag. Jag inte gav igenom bra helt enkelt. Ja, helt enkelt så hade jag inte gav bra. Kort sagt. Så, Tvinja, men vi rullar bandet. Det är det. Så var vi första gången att fiska. Det gick ju inte så bra för jag tyckte vi var på Facebook. Fick vi veta att du sa i kommentaren också. Så, men vi får ju kolla var det rätta stället var nu. Och jag kanske vi får testa på nytt tid igen. Om det vet inte, kanske nå, senare igen på hösten får vi testa tid. Kanske testa se om vi får öppna vad det har typ lax eller vad det har riktigt för fisk där. Öring eller vad det var. Men i alla fall gick det inte så bra. Så nu, nu kör vi vidare och det är halvvägs till det stället vårt, det är halvvägs kanske. Vet jag, ska ja, ungefär halvvägs. För halvvägs nog i alla fall. Det här är en ny uppdatering så. Nå ja, nu börjar vi vara lite mer nära fram. Vi har suttit i det. Chips och diskutera lite allt rent som allt möjligt funderingar och nu så som jag sa just att vi är just fram och jag tror det kommer bli en bra fiskelucka idag tror jag faktiskt. Fina väder det var. Nu är vi fram och så kommer vi visa lite film runt, får ni se lite där vad det ser ut här och vi förbereder oss lite med allt grejer och fiskesakren och ja, inte med det här något egentligen. Här vi ändå ska förbereda så. Jag går och fiskar och men jag kommer inte på några tester. Men alla fall så ska jag ha fisk. Så jag kommer på här. Det här är det första jag ska lägga på en stubbel. Stöbel? En båt som jag skulle säga stöbel. Vänta, är det några kristet som säger stöbel? Skitsamma. Ja, ja, vi börjar. Ja, jag är i alla fall redo. Nu ska vi lite börja få ner. Och få ut och ge oss redo. Jag tar mina grejer. Du har hittat en båt. Ja. Så vad är planen? Planen är att vi ska förbereda oss och lägga grejerna vår på. Vår plan är att få ut båten.
fara fisk ditåt. Och hoppas vi kanske får den tredje gången gilt lyckan. Att få en gädda i alla fall, eller en fisk. Och jag är som ställer. Och vänta lite, det är jag som blir jukla med kameran. Ja. Så det ser ställe ut. Jag vet inte om ni hörs eller någonting, men att i alla fall så gär ska vi börja på fisk och se om vi får en lycka till få en gäddo stan typ, ja. Hoppas vi lyckas till något då. Så nu kör vi. Wish me luck. Så det. Nå ja. Jag vet inte vad jag ska göra, det går inte så bra här. Jag tror det är bäst att vi ni ser lite kanske, ni får se lite mer att vi får upp gäddon kanske och typ ta händerna. Ifall vi får upp en. Ja, ifall vi får upp en så tror det bäst så. Väldigt svårt för oss, två saker på samma gång för båda två. Så ni får se då om vi får upp en så då får ni vara med i action. Då vänder vi båten lite så vi får det lite bättre ställt. Så det. Men vet jag att smäll kanske en jättebordare om vi ska lite rör på oss och så. Rakt fram och så klockor. Plopp. Så det låter. Sista kastet gärna då. Så kommer jag vid drag. Han är inte ren, stämmer det. Så det går det också ibland. Om man försöker sikta sig in på ett ställe så fastnar man lite för hårt. Vad fan heter det? Jag går och fiskar. Det tar vi en tyst minut. Jag vet inte, jag vet alltså jag kan inte ha det låt. Nå, som ni säger så har jag lyckats. Åh, så topp! Nej, vitsig! Sakran namn, alltså. Fan. Jag var inte det. Savlar. Vi såg ju i alla fall att vi hade proppen i arslet, alltså det var hårt där borta. Jag hade en lilla gädda men att han satt ju så bra för att vara en kroka. Ja, nu är vi så det är långt. Vi har lite kollat igenom det här. Vi har nog kanske inte fått så mycket fisk, men inte har vi fått nå. Och ska vi se kanske, jag får med det här. För det är för långt här. Men vi har inte fått några riktigt mycket huggen efter det gäddo som jag hade på. Det var ganska långt. Så vi vet inte riktigt, vi kanske testar på nytt. Kanske gör han någon gång, kanske jag vet man inte. Men i alla fall så har vi inte fått någon mycket lycka i det här gången heller, tyvärr. Men bättre än de två årgångarna, för nu fick vi i alla fall en på en gäddo i alla fall har vi fått. Så här är bättre än någonting och här är positivt. Tycker jag i alla fall. För man ska alltid tänka att om man får någonting på sig så är det i alla fall någonting. Boom! Nu är vi tillbaka. Det har varit lite sådär avbrutet för vad heter det? Minneskortet har varit full. Och den här gången var fiskelyckan kanske lite sådär. Ska vi säga bättre. Men det här jag vet inte om vi ser så mycket nu egentligen. Men så är det kort och slutligen så avslutar vi videon idag. Och tack för mig. Och jag kan säga att bättre fiskelyckan var det här gången. Fick i alla fall någonting napp. Men vi har inte filmat riktigt före gäddo kanske. Före gäddo för ofärd jag fick. Jag tror jag kommer nog på filmen. Ja, vi får se. Vi kan kolla. Och tack för mig idag. Och så tar vi som slutet på det här videon och säger.